någon alternativ. Väg ut ur detta ghetto liv. Bror! Det här är det fetaste jag har hört från svensk hiphop på länge. Alla chat klart om vi droppar nu. Det här är konst från bet. Ey, han är tvärfet, bror. Behöver jag se suggen alltså Martin efter mig. Bror! Yo, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda, fucking bit munspel. Hej mina damer och herrar. Fan vad kul att ni är tillbaka på den här kanalen som går som ett fucking ånglok. Vi passerade 300 000 häromdagen och nu är vi snart på 110 000. Jag fattar inte vad som händer. Jag vill tydliggöra en sak och jag vill göra det nu. Er support är den fetaste man kan ha. Av alla jag läser era kommentarer, jag läser era DMs. Jag uppskattar varenda en av er. Så om du inte har prenumererat på den här kanalen så får du jättegärna göra det nu. Det hade uppskattats jättemycket, det hjälper mig massor. Och kan vi få 10 000 fucking likes. Ni har varit djur på likesfronten på senaste. Så vi kan brösta 10 000. Jag tycker vi ska sätta 10 000 som standard. Det är vår absolut lägsta nivå. Så det hade uppskattats jättemycket. Jag vill också bara påminna er om att ni kan fortfarande rösta på mig en gång om dagen i årets upplaga av Rockbjörnen som årets genombrott. Jag kommer länka det i beskrivningen. Ni vill bara gå in och kolla. Det är jättetydligt hur man gör det. Ni kommer fatta det. Bara gå in årets genombrott. Se förslaget. Anders Don och mina. Rösta. Kallas. Det kan ni göra en gång om dagen. Det uppskattas jättemycket. Och tack för att ni fortsätter lyssna på min nya låt Förstora för den här stan med Mapei som har över 800 000 streams på mindre än 2 veckor. Det vore asfett om vi kan sätta en mille på mindre än en månad, så jag kommer länka den högst upp i beskrivningen. Det finns två, idag så ska vi reagera på svensk hiphop, vi ska reagera på Labyrint, vi ska reagera på Adam och även ODZ. Men innan vi gör det så vill jag prata om två saker. Den första saken är kul, den andra saken är inte lika kul men är viktigt. Först och främst, jag vill ge en shoutout till CustomHeat.se på Instagram som skickar ut lite skor. Det här är en person som gör custom skor som de här Air Force, nu är de jätteskitiga för jag red på en häst med dem igår och jag kommer komma till det. Men custom LV Air Force One och custom Off-White Vans. Alltså hur fett är inte det här? Så jag kommer länka hans Instagram-beskrivning. Jag gillar att hjälpa folk som gör någonting fett. Och jag tycker det han gör är jävligt coolt. Så att gå in och kolla han på Instagram, ge han lite shurda kärlek. Och nu ska vi komma till det som är mindre kul men som jag tycker är väldigt viktigt. Och det är, jag postade en bild igår där jag red på en häst. För att jag red på en häst till en musikvideo. För vi släpper hela min EP den 28 juni. Och en av låtarna heter Bry mig inte. Det är vissa av er som har varit på mina senaste spelningar har säkert hört den live. Men det är en låt som heter Bry mig inte, som är lite country vibes. Men den är väldigt tjurda och den är så här. Så många trodde det var en Old Town Road remix, och det är det inte. Men det är liksom det är en av mina favoritlåtar som jag någonsin har skrivit. Så ni får se då. Men det jag vill komma till är att jag fick väldigt mycket kommentarer på min Instagram och på YouTube Community tabben där det är folk som kommenterar så här: det här är julprågeri, hästen gick sönder, abo, häst, han bröt ryggen på hästen, jävla tjockis. Och så här är det, jag har inga problem med att brösta såna här kommentarer för att jag vet att det kommer från kids, ärtgärna, idioter. Men jag reagerar på, alltså jag blockerar ju bara sådana. Jag har en strikt regel med mig själv. Jag raderar kommentaren och blockerar personen för att det inte är värt. Jag vill inte ha den typen av negativitet runt om mig. Men jag har tänkt mycket på det här sedan igår. Och jag tänker mig att det är väldigt många människor som är stora på sociala medier. Som kanske inte har lika mycket skinn på näsan som jag har. Eller kanske tjejer för att det är så här, så mycket mer utseende fixerat när det kommer till brudar. Och jag vill bara säga det så här, innan ni lämnar en negativ kommentar på ens persons sociala medier, oavsett om det är offentlig eller inte, tänk på att även om man kanske inte alltid känner så är den här personen en människa. Jag är en människa, jag har känslor, jag kan bli ledsen och alla andra också. Och även till som gillar såna här idiotiska kommentarer, ha bara det i åtanke, för att det är så jävla onödigt och det sprider bara så jävla tråkig energi. Och självklart så skulle jag inte rida på en häst om det inte var en häst som det var klart att den orkar och alltså så här, att det är liksom en, alltså den här hästen, det finns häst, det var någon som kommenterade en jättebra kommentar och förklarade liksom att för till er som skriver det här är djurplågeri, så
finns det hästar som de är, som kan bära betydligt tyngre last när de släpar grejer och så här. Summan av kardemumman är att jag skulle aldrig sätta mig på en häst om inte personen som är ansvarig för hästen har tydliggjort att den orkar och det är inte jobbigt för den. Så, och med det sagt, nu vill jag inte prata om negativitet längre. Men ha bara det i åtanke, för att folk kan ta illa upp. Och det är jätteonödigt. Och jag blockerar bara. Så, att det är så, då har vi pratat färdigt om det negativa. Nu ska jag sluta prata, men jag kommer som vanligt prata ganska mycket i den här videon. Och med det sagt så trycker vi play. Först ut, Labyrint, Ghetto-liv. Säg, vad ska du göra när din tid är slut? Har du någon alternativ väg ut ur detta ghetto-liv? Detta ghetto-liv. Kära till Victor Skärbäck, Skärbäck, Skarbäck, Skarbäck. Vem fan är det som dig, bro? Skärbäck. Skarbäck, han är jävligt fet med musikvideos. Labyrint för mig är min uppväxt. Jag lyssnade så jävla mycket på Labyrint när jag var liten. De har en låt som heter Upp med fingrarna. Upp med fingrarna i luften, brorsan, formet. Det här blir lite old, gamla skolan mot nya skolan, men nästa år vi ska reagera på. Men ja, fan, jag fuckar med Labyrint. Se, vad ska du göra när du ensam var, bror? Helt utan väst och din tabbe är tom, tom magasin. Detta ghetto. Ingen framtidstro, självkänsla låt rankad. Utanför lagen, para för dagen, jo fuck allt. Pensionsplan investerat i kassar, ingen bankfack. Samma gödsel vi kom upp i, gjorde vår stam stark. Finns det något annat förutom graven och anstalt? Det var vi mumlar för oss själva, men det var halvsamt. Lurade och trodde det här är allt vår sista anhalt. Aina jagar, vi springer snabbt som det var landskamp. Men fan som Aki lägger första versen. Det här är asfett, jag tycker det här är så jävla bra. För att de här rappar om den här gangstergrejen, men är på ett helt annat sätt än många andra. Många andra gör ju det som säger liksom, här är jag skjuter dig. Medan de här har lite mer den här approachen som är vettig, som är vuxen och lite så här, liksom, det här är livet vi lever, varför är det? Alltså typ så. Och jag tycker det är så jävla fett. Springer mot inget mer än samma som går dagen. Samma strag och samma hustle, man måste sova vaken. Handen på tappen som våra idoler sen barnsben. Driftar till skett och livet och drogerna tar en. Vad ska du göra när din tid är ett slut? Har du någon alternativ väg ut för detta ghetto-liv? Bror! Jacko, alltså det här, jag ligger det värsta hooket. Det här är det fetaste jag har hört från svensk hiphop på länge. I detta ghetto-liv, oh yeah. Vad ska du göra när du ensam kvar, bro? Helt utan väst och din tabbe är tom, tom magasin, yeah. I det... Lisa, lyssna på vad han sjunger. Helt utan väst, oh yeah. Men vad ska du göra när du ensam kvar, bro? Helt utan väst och din tabbe är tom. Vad ska du göra när du är ensam kvar, bror? Helt utan väst och din tabbe är tom. Alltså, det är en sån vettig vinkel att ta för att så här, kanske också inspirera av unga att så här, det ghetto-livet är kanske inte så här, alltså att så här, den här gangstervändan kanske inte är den bästa vägen att gå. Och det känns som att de har ett väldigt positivt meddelande det här, och jag tycker det är så jävla fett. I detta ghetto-liv, vem fan som dig min bror du gäller? Det är lätt att tappa bort sig själv idag, det händer. Det är mycket som har blivit knas i våra samhälle. Ghetto-liv där pengar och droger styr och ställer. Juniorer hasslar, barnen får en skev bild. Kasta ladd och sattla, du mår bra när det är medvet. Tills du får tjafs med någon små galen som går all in. Och tappar smatten på gården, god dagen gör sig påminn. Standard här omkring där vi bor. Vad vill du bli för person när du blir stor i det, bror? Vill du vara i position där du gör bra där du bor? Eller vill du vara sög och jaga flod? Vad ska du göra när din tid här är slut? Jag vill inte pausa, för jag tycker det är så bra så jag vill lyssna. Har du någon alternativ väg ut ur detta ghetto-liv? Yeah, i detta ghetto-liv. Alltså Jacko slaktar den här refrängen. Alltså det är så bra. Liv, oh yeah. Säg, vad ska du göra när du är ensam kvar, bror? Helt utan väst och din tabbe är tom, tom magasin. Yeah, i detta ghetto-liv. Alltså det är så bra bars. Lyssna på vad han säger nu. Gå ändå alltid framåt, bror, och rikta dina steg. Det finns många som vill bryta dina ben, men ducka dem med rak rygg och sikta på succé.
Det finns många som vill bryta dina ben men ducka dem med rak rygg och sikta mot succé. Det, ja, jag ska inte säga något. Det här är fucking eld. Sikta mot succé. Du springer runt och tjänar respekt på våra gator. Jo, en mordman och kallt blod, du har det. Han tvekar aldrig, mannen, han har lagt folk i graven. Jo, en cool grabb, lillebror vill vara det. För lillebror han fattar fel. Ey, för lillebror blir allting skevt. Ey, så lillebror han tappar det. Lär din bror att lära sig och inte göra fel. Han har sett det du har gjort och han har tagit efter det. Lär din bror att lära sig att inte göra fel. Han har sett det du har gjort och han har tagit efter det. Han har sett vad du har gjort och du har tagit efter det. Det här är så jävla... Ja. Jag kommer länka den här låten i beskrivningen. Musikvideon och Spotify, allting. Gå in och lyssna på den, för det här var fucking fire. Fått ett kallat sätt och han har ärvt dina problem. Nu mamma säger gör något snälla innan det är för sent. Se vad ska du göra när din tid är slut. Har du någon alternativ väg ut? För detta ghetto liv. Yeah, i detta ghetto liv. Jag gillar att det finns en story bakom musikvideon, alltså att det är som en film. För man fick se hur de rånar den här affären. Och inte bara någon som rappar till kameran. Det ger det lite så här, mer kreativitet. Jag tycker det är fett. Har du någon alternativ väg ut ur detta ghetto liv? Detta ghetto liv. Men vad ska du göra när du ensam kvar, bror? Helt utan väst och din tabbe är tom, tomt magasin. Detta ghetto liv. Jävlar vad fett, fy fan vad kul. Det där var asfett. Shout out till Labyrinth, Aki Jacko, vad heter den sista igen? Dayanko. Tunga är ni, det var riktigt bra. Det var riktigt. Jag har ingenting att, det är absolut ingenting negativt att säga. Jag tycker från början till slut det där var dunder. Okej. Okay. Nästa person är Adam. Adam är ju lite mer nya skolan till skillnad då från Labababa som är gamla skolan. Han släppte ju precis en låt med Einar som jag har reagerat på. Så jag tycker han är duktig. Jag tror aldrig var länge sedan jag fick så här mycket DMs av folk som bara reagerar på den här låten. Så Adam, konst från betong. Nu kör vi. Och som vanligt, hiphop Sverige levererar allt. Levererar alltid på musikvideofronten. Är det någon som vet vart han spelar in den här musikvideon? För när jag ser den vill jag fan åka på semester. Det här är konst från betongen, jag kopplar ut. Min inkomst är igång och den toppar nu. Din försprång, inte något kan inte stoppas, det går ej. För min bomb får de hoppa på tåren. Alla ni är fake, man en catch. Så min vision, det är same, men jag tap. Så jag har flow on the stage, det är whack. Gazesh! När jag snackar fucking pips, står det cash, hey. Mannen trodde jag fucking annat folk. Bara rullar som vanligt, men nu det fucking andra håll, ey. Nu jag slänger bars så jag andas från en holk. Vi är trap rap stars, bro, vi slaktar både och, ey. Du kan inte köra som oss, vi kör inte med bromsar, nej. Om du vill köra som oss, garanterar att du krockar, ey. Den raden var fel. Andas från en holk. Vi är trap rap stars, bro, vi slaktar både och, ey. Du kan inte köra som oss, vi kör inte med bromsar, nej. Du kan inte köra som oss, vi kör inte som bromsar, nej. Om du vill köra som oss, garanterar att du krockar, ey. Om du vill köra som oss, garanterar att du krockar, ey. Dunder! Den här killen är duktig. Han är också ung, han har talang, han har potential. Jag tycker det här är fett. Shoutout till hiphop Sverige. Jag har aldrig smörat något för att komma dit jag kommit, ey. Folk vill förstöra, men det är det som har fucking format mig. Ey, yo. Vi kom from the trap to the radio, ey. Ey, yo. Förut var förut bara en staying broke, nej. För vi uppade
uppgraderar bara upp. Och vi uppgraderar bara upp. Därför som jag litar på mörsk mer än vad jag litar på guzz. Men jag litar inte på någon av dem för jag är tappat förnuft. Men jag litar inte på någon av dem för jag är tappat förnuft. Bra flow som fan också genom den här versen. Till den som, till White Eagle som har gjort den här videon. Videon är fet, men jag får lite panik över att vissa grejer som uppspelas upp i vanlig hastighet är högre FPS än 24-25. Men utöver det så är musikvideon fel. Det här är konst från betongen, jag kopplar ut. Min inkomst är igång och den toppar nu. Din försprång, inte något kan inte stoppas, det går ej. För min barn får de hoppa på tåren. Alla ni är fake, man en catch, catch, catch. Så min cousin, det är same, men jag tap, tap, ass. Jag gör half-flow on the stage, livet whack, whack, whack. När jag snackar fucking pep, står det cash, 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 ey. Rockade fashion innan jag rockade mic. Innan jag rockade snackar om action. Mannen, ni står bara still. Ni bara står. Ordnar en mansion, sen blir jag ordnar det till. Va? Ordnar en mansion, sen blir jag ordnar det till. Tung är han som... Han sångrappar ju typ i de första verserna. Och nu bara spottar han bars. Det är fan. Ey, och vi blandar bre. Vi står här samlade. Jag investerar, du cashar en sängkammare. Ey, där vi hamnade. Har gjort oss kallare. Shorta förbannade. För vi är snabbare. Springer och springer men vet inte vart. Fingret till grisarna, aina där bak. Aina de jagar oss när vi jagar. Men vi jagar i samma sak. Ibland vill man bara hoppa ut. Men bram, jag kan inte stoppa nu. Fy fan, one day kort till slut. Men jag laddat klart om vi droppar nu. Det här är konst från vet. Ey, han är tyvärr fet bror. Adam, om du kollar på det här. Det här är asbra. Han visar i den här låten, han flowar upp, han flowar ner, han sjunger, han rappar, tung! Sen är det så här också, det är lite av en smaksak. Jag personligen vibar lite mer kanske med låtar som har lite mer betydelse än vad det här kanske är som är lite mer så här skryt och rap, om man ska kalla det. Men jag tycker fortfarande det är asfett och det är nog väldigt många som tycker det är asfett. Hur många visningar har den här låten? Den har 100 000 visningar. Jag kommer länka den också i beskrivningen. Gå in och ge en massa likes. Vi lyssnar färdigt. Tången jag kopplar ut. Min inkomst är igång och den toppar nu. Din försprång, inte något kan inte stoppas. Det går ej. För min bomb får de hoppa på tåren. Alla ni är fake, man en catch, catch, catch. Så min cousin, det är same. Men jag tap, tap, ass. Jag gör half-flow on the stage. Livet whack, whack, whack. När jag snackar fucking pep, står det cash, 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 ey. Eller vem har proddat det här? Det här var asfett beat. Tvärfet låt, tvärduktig artist. Det ska bli jätteintressant att följa hans liksom resa och se hur han utvecklas och så vidare. Och sist ut så har vi Dunder Zubbis. ODZ, jag har pratat lite med ODZ gällande en intervju. Vi försöker lösa det. Om det hade varit så att de hade ställt upp en intervju i mitt fina hem, vad hade ni velat veta? Vad hade ni velat? Jag skulle fråga dem. Jag vill också säga att det här är inte riktigt en låt, utan det här är, de lägger varsin vers där de bara spottar bars. Jag kommer länka även den här i beskrivningen. Den heter MOV-100, vilket är vad ett filnamn brukar bli direkt när man tar ut det från en kamera. Vi trycker play och vi kollar vart vi hamnar. Jag kanske ska säga det också, för er som inte vet vilka ODZ är, så är de en rapgrupp som är tvärfet. De har helt sin egen grej och de älskar knark. Säg till dem, bror! Jaha, aha. Alltid varit i business med att hålla bit. Men nu det är min business, jag ska hålla bit. Jag håller min lane, du kan behålla ditt. Gangster rap swag, LSS, man är snäll och skit. För mycket overrated, vi ställer skott. Bro, vem fan är som Milko? Ja, hans delivery tycker jag är så jävla bra. När han bara gangster rap swag, LSS, man är snäll och stick. Bam! Nu det är min business, jag ska hålla bit. Jag håller min lane, du kan behålla ditt. Gangster rap swag, LSS, man är snäll och skit. Det här, ODZ är ett praktexempel på några som kan rappa om någonting som jag kanske inte kan relatera jättemycket till. Men de gör på sitt sätt med hela liksom helheten. Och deras delivery är bra, deras bars är bra. Och då blir det att man kan fucka med det även fast man kanske inte kan relatera till allt som de rappar om. Och det tycker jag är så jävla fett. För mycket overrated bland vi ställer skåpet. Nedan det ska vara bland vi stänger åt det.
Alla motherfuckers sitter ner i botten. Ni trodde gamet är men nu det kan jag har alltid varit bombsäker utan fiberna jag bara sätter. Tanden i din psyke på din karta ligger. En annan lösning upp och ner och mitten på din skala. Ring till doktor för min feber verkar aldrig svalna. Trubbis är till kast och resten liknar kroppen. Magi tömmer penna, lämna Harry Potter som ett våldtäktsoffer. Som fattar grejen som en tralla, här är Subis bitch. Och fuck någon som säger något annat. Jag bjuder damen på en kallsup med vin och fanet. Hamnar i din säng och fram, stupar sidoläge. Bro, vad han tjugo är sjuk. Jag bjuder damen på en kallsup med vin. Med vin och fanet. Jag bjuder damen på en kallsup med vin och fanet. Hamnar i din säng och fram, stupar sidoläge. Hamnar i din säng och fram, stupar sidoläge. Bars! Vad är det? Blöjer genom kugor, kram, ställer dem på huk och tvingar varje brud med Parkinson och Adrik. Sjuk! Sjuk vers! Lullar upp en svinstod och känner oss från långt håll som vuxen utan grislod. Vi fucking föder alla, vi jobbar annan tidsord. Jag skickar alla lallare tillbaka till sitt ritbord. Det är svårt att spotta bars men det är lätt att släppa skivor. Det är därför hela branschen infekteras utav slyror. Det är lätt att släppa bars men... Nej, det är svårt att spotta boys men lätt att släppa skivor. Därför hela branschen är övers utav slynor. Alltså det är så här, vem som helst. Det är inte så lätt att bara skriva feta bars. Men det är väldigt lätt att släppa musik. Och därför så... BOOM! Alltså, det här är asfett. Svårt att spotta bars men det är lätt att släppa skivor. Det är därför hela branschen infekteras utav slynor. De ville hålla in oss, men släppte oss på fri fot. Vi rör oss i suggen, alltså Martin efter min tur. Bro! Lyssna på den där sista raden. Oh my god! Oss på fri fot. Vi rör vi oss i skuggen, alltså Martin efter min tur. Så Martin efter min... Nu rör vi oss i skuggor efter, som Martin efter MeToo. Här låt mig kasta mitt munspel. Det var en... Abbo! Abbo! Det där var fett. Jag fuckar heavy med ODZ. Jag tycker de är dunder. Jag brukar spela helt crack på mina spelningar. Och jag har faktiskt varit i studion med Herbert och Kanto som har proddat helt crack. För vi har lite grejer på gång. Summer Academy Man, ODZ, fucking fire. Och det är där någonstans vi kommer avrunda dagens video. Jag hoppas ni tyckte det var kul, jag hoppas ni tyckte det var intressant. Jag vill veta vad ni tycker. Jag vill veta vilka rappare ni tycker är bäst. Jag vill veta vilka låtar av de här tre tycker ni var fetast. Och så vidare. Kommentera, jag vill veta era åsikter när det kommer till svensk hiphop. Jag tycker det är så jävla kul. Och det är där någonstans vi kommer avrunda. Tack för all kärlek och support. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikation. Följ mig på Instagram, @anis, domdemina på Snapchat. Jag kommer länka alla låtar, musikvideo, Spotify, alltihop i beskrivningen. Fortsätt pumpa för stora för den här stan som tågar mot 1 miljon streams. En fan som er. Tack för all kärlek, tack för all support och vi ses när vi ses. Motherfuckers, hej hej hej, hanej.